Så där. Jag har linjerna här. A, B, C, D, E. Och de här linjerna har k-värden minus 3, 0, 1, 5, 1, 5. Och en linje saknar också k-värde. Och jag ska tilldela varje linje rätt k-värde. Så jag kan ju ta och börja med att skriva så här då. Att svar. Och så sen sätter jag upp de här. K-värde. Och så skriver jag linje här då. Så. Kanske skulle flytta på den så att det går. Jag kan flytta det hit bort. Vi ska se. Så. Vi sätter sådär. Och så sätter jag ut då de här k-värdena minus 3. 0. En halv. 1, 5 och så skriver vi saknas här då. Sådär. Och så sen så identifierar vilken linje som är vad då. Ett negativt k-värde, det betyder ju att linjen lutar neråt. Och jag har bara en linje som har ett negativt k-värde, alltså som lutar neråt. Och det är den här linjen D som är David. Så den har ett negativt k-värde och alltså har den k-värde minus 3. Så där så har jag D som är David. Så där. Sedan nästa k-värde, det är ett k-värde som är 0. Så jag ska alltså ha här då en linje som varken lutar uppåt eller neråt. Och det är den här linjen E. Så då skriver jag E här. Så där. Sen har jag lutningen en halv, 1 och 5. Då ska vi se. Vilken linje ökar lite, vem ökar lite mer och vem ökar mest? Och det har jag här borta. Den här linjen A, den ökar minst av de här tre. Den här ökar lite mer och den här linjen B, den ökar mest. Och den här linjen F, den står ju rakt upp så här. Men jag börjar med A här, så den har k-värdet en halv. Så A har k-värdet en halv. Och B har k-värdet 1 och C. Nu ska vi se, nu blev det fel. B har k-värdet 5 ska det naturligtvis vara. För B lutar ju mest. Men A lutar minst, så A har lutningen en halv. C lutar lite mer, så den har lutningen 1. Och B lutar mest, så den ska ha lutningen 5. Och ingenting annat. Sen då saknas, och det är den här F. Så, för att den här linjen är en vertikal linje, eller en lodrät linje. Och den har då ingen lutning. Man kan inte säga att den är positiv, inte negativ, eftersom att den bara finns för ett enda x-värde. Jag kan inte förflytta mig från det här x-värdet ut ditåt eller åt andra hållet ditåt och hitta den här linjen någonstans. Utan den finns bara vid ett specifikt x-värde och då har den ingen lutning.